Det är fredag och jag har nöjet att få avsluta veckan med Helene Broman, förvaltare på Lannebo. Tjena Helene Broman, hur är det med dig? Tjena, jo men läget är bra. Ja. Frisk och kry. Det har varit en stor omställning såklart, men det har funkat bra tycker jag. Och jobbat mycket hemifrån och sådär, så förvånansvärt bra. Förvånansvärt bra. Jo, det är bra, det är bra. Jag är frisk, peppar, peppar. Det känns bra allting. Du, jag tänkte att du och jag skulle avrunda den här veckan genom att lyfta fram några nyheter som du har uppmärksammat den här veckan och blicka lite framåt. Mm. Vi måste ju nästan börja med Netflix. Alltså de kom in med rapport. Det här är ju en sån här klassisk, eller klassisk kan man inte säga, men en coronavinnare om man får säga så. Och men abonnenterna var ju brutalt siffra, eller hur? Ja, och där var ju fokus på verkligen antalet prenumeranter då som ökade med 16 miljoner i kvartalet. Och väntat var ju ungefär 8 miljoner. Så att det är klart, det var en kraftig ökning och aktien har ju gått väldigt bra och väldigt starkt i år. Upp med ungefär 30%. Men sen så har det väl ändå varit ett generellt tema bland de här coronavinnarna, om man säger så då, som Netflix är. Så har det väl ändå blivit ett ökat fokus och en risk att efterfrågan har flyttats fram till Q1 och första halvan av året snarare än andra halvan. Så att det har blivit en viss osäkerhet där på långsiktigt. Jag tänkte fråga det, för att innan den här pandemin då ökade ju konkurrensen väsentligt vad gäller den här streamingtjänsten och film. Vi har liksom Amazon i full gång och dessutom Disney och Apple och så vidare. Om man nu tänker sig, precis som du är inne på, lite längre fram, nu har vi en arbetslöshet som fullständigt skenar iväg. Kommer det här innebära att öka konkurrens så att det kanske till och med kan bli en negativ effekt lite längre fram? Ja, precis som du säger, vi har ju sett en ökad konkurrens. Och tittar man på Netflix, de har ju vuxit organiskt dels med ökat antal prenumeranter. Men de har också varit väldigt framgångsrika med att höja sina priser i många marknader. Och där tror jag att de kommer ha mycket tuffare nu. Inte minst med liksom Disney som kommer in. Och Disney har ju faktiskt 50 miljoner prenumeranter i mars. Och det har de byggt upp på 5 månader. Jämfört med Netflix som har 180 miljoner användare. Och då ska man veta att Disney faktiskt inte har lanserat i Europa. Så jag tror absolut att vi kommer se en hårdare konkurrens. Och du, en annan nyhet som du har uppmärksammat den här veckan, det är att Facebook har gjort ett stort förvärv, eller hur? Man har gett bort i Indien. Berätta, vad är tanken där? Precis, de har förvärvat 10% i indiska telekombolaget Reliance Joy. Och det här är faktiskt största förvärvet som de har gjort sedan WhatsApp. Och det som är lite annorlunda skiljer sig. Facebook brukar ofta göra förvärv inom media och liksom online-verksamheter. Så det här skiljer sig lite ur den bemärkelsen. Och här ser väl dels Facebook en möjlighet att ta sig in på en stor marknad och där en smartphone-marknad kommer öka kraftigt den kommande tiden. Men de ska alltså göra en gemensam lansering inom e-handel och betaltjänster. Så att det är ett lite nytt område, men de har varit inne mycket på det här med så här digital valuta och så. Men här ser de väl också en stor möjlighet inom e-handel. Håller du med? Tror du att det är strategiskt viktigt för dem det här? Jo, men det tror jag. Och att de just kommer göra det här via WhatsApp också, som faktiskt redan är relativt utbredd kanal i Indien. Så jag tror att det känns som ett strategiskt bra inträde skulle jag säga. Och du, ett par andra rapporter också som är värda att nämna. Jag vet att du och din kollega Nilke gillar Citrix. De kom med rapport. Hur var den? Mm. Jo, men den var bra och lite på temat som jag var inne på med Netflix. Det har också varit en coronavinnare så att folk har jobbat mer hemifrån och hela den trenden. Men där, aktien gick faktiskt ner lite och det är väl också just på den här oron att har vi bara sett en förskjutning i efterfrågan till tidigare i år och hur ser det faktiskt ut då andra halvåret 2020?
Okay. Och Intel? Ja, Intel rapporterade ju igår kväll också. Och lite samma tema där faktiskt. Där har det varit ökad efterfrågan på grund av komponenter. Alltså man ska ha mer datorer, skärmar och liknande. Men också en fråga där. Så det är ett gemensamt tema för den här tiden skulle jag säga. Skulle Intel kunna bli en vinnare? Liksom att, ja, men vi har ju de här tydliga corona trades ändå, coronavinnarna. Intel är kanske lite långsammare, men där kommer man se en efterfrågan under ganska lång tid, eller? Är det så ni resonerar? Ja, men så resonerar vi, och där präglas väl också en oro liksom i supply chain-ledet, men även efterfrågan-ledet. Det är liksom båda också, att säga. Men det är spännande tider med rapportperiod, verkligen. Ja, absolut. Och du, jag tänkte också att vi skulle prata lite grann. Jag pratade med din kollega om det här, men jag vill veta lite mer om det här med techsektorn och coronakrisen. För techsektorn har ju varit en relativ vinnare under den här tiden. Vi har sett flera bolag som har gått upp kraftigt och nära all time high. Vi ser i fonderna, bland annat era fonder har gått väsentligt bättre än bredare börsen. Det är mycket av det du pratar om, det är behovet av nya digitala tjänster, tekniska lösningar, streamingtjänster och så vidare. Vad är din huvudspaning kring det här? Nej, men min huvudspaning är, vi har ju identifierat ett antal tillväxtteman inom teknik som vi positionerade emot. Och det här har ju varit vår investeringsfilosofi sen start av teknik, småbolag, och som vi även har då i Lannebo Teknik, som är den större fonden då, som har all cap bolag då. Vi har identifierat de här tillväxttemana som vi tror på inom teknik kommer att ha bättre förutsättningar, och det har visat sig vara rätt hittills, och det är också tema som vi tror framöver kommer få bränsle utav den situation som har uppkommit. Och inte minst då, om man kanske ska gå in på ett tema som ett av våra 6 teman då är digital säkerhet. I och med att företag och organisationer transformeras och digitaliseras, att vi har sett en acceleration där, så kommer vi också ha en stor acceleration i den digitala säkerheten. Och nu har vi haft en viruspandemi i form av corona då. Men vi måste också hitta ett vaccin och skydda oss mot en digital viruspandemi. Och där måste företagen gardera sig. Så om du tittar på Ping, vem vänder de sig mot huvudsakligen? Vad är det för typ av kunder de har? Ja, Ping är ett av våra största innehav, så där har vi en exponering just mot digital säkerhet. Och de har kunder inom många branscher, men banker, amerikanska banker till exempel, är en av deras kunder. Och där handlar det mycket om identifikationslösningar, vilka som ska ha tillgång till vissa, till olika saker och liknande i företag. De har även ett liksom modulbaserat tänk i sitt erbjudande, eftersom att företags IT-strukturer ofta är väldigt komplexa. Så att vi anser att de är väldigt bra positionerade mot företag. Och det här är ett område som ni känner att bolagen i en tid när man kanske drar ner på investeringar generellt, det här är någonting där ni ser ökad efterfrågan helt enkelt? Ja, alltså det är liksom det blir affärskritiskt, och det är otroligt, alltså det kommer ju vara ett stort fokus på det. Dels att företag måste ha digitala lösningar, men du måste ju självklart ha säkerhet för att det inte ska bli en viruspandemi digitalt. Du, avslutningsvis, vi har en vecka fullt med rapporter även nästa vecka. Vilka rapporter ser du mest fram emot? Ja, men jag tycker det ska bli spännande med de lite större jättarna då, som Amazon, Microsoft, Apple rapporterar ju nästa vecka. Även Facebook. Så det blir såklart väldigt, väldigt viktigt. Och det finns ju en rad, om man tar Amazon till exempel, de har ju gått väldigt starkt och gynnats av e-handel. Men samtidigt har du liksom Amazon Web Services som blir väldigt intressant att titta på, för
Hur har de gynnats och hur är kommentarerna kring det? De har ju en stor exponering mot mindre företag. Där kan vi se då en ökad risk givet vilka företag som klarar sig ur den här krisen eller går i konkurs. Så det blir många viktiga parametrar att hålla koll på från de stora jättarna som rapporterar. Du, Helena, jag glömde ju fråga dig en sak. Vad har ni gjort för spännande i portföljen? Ja, vad har vi gjort? Alltså det har ju, ja men dels så kan man ju börja med att säga att vi har ju liksom hållit oss till vår investeringsfilosofi och investeringsprocess och hela tiden haft det fokuset under den här tiden som marknaden är otroligt volatil och det har varit kraftiga rörelser. Men det har uppstått en hel del möjligheter och en sån möjlighet har varit Nintendo. Det japanska konsoltillverkaren Nintendo som vi har följt under en väldigt lång tid men såg att vi nu kunde komma in till en rimlig värdering. Och vi tror på bolag, dels så gynnas ju bolaget av den här situationen med digital underhållning och det tror jag också ett beteende som kommer leva kvar efter den här krisen. Men sen var det också så att de lanserade ett nytt spel runt den 20 mars, Animal Crossing, som är ett fredligt familjespel. Det var otroligt bra timing på det här spelet. Och nu kom det ut statistik här nyligen och det har sålts 5 miljoner digitala kopior. Och det är en väldigt stark siffra. Om man tittar på andra starka titlar som Pokémon och Super Smash Ultimate, då är alltså de här 5 miljonerna, lägger ihop de här två andra starka varumärkena, så är det alltså kombinerat, så är fortfarande Animal Crossing har de sålt mer under den här tidsperioden. Så det var en otroligt lyckad lansering. Fascinerande. Du, jag tänkte på, vi pratade lite grann om Amazon och e-handelstjänster. Mm. Mastercard vet jag att ni har investerat i också. Hur ser ni på den och framförallt kanske i förhållande till traditionell detaljhandel som har försvunnit mot e-handeln? Hur gynnas de? Ja, alltså vi tror liksom att kortsiktigt så kommer Mastercard ha utmaningar med ändrade konsumtionsmönster nu då på kort sikt och mindre resande och liknande. Men på längre sikt så är vi övertygade om att liksom, digitala betalningsmetoder kommer att öka. Och det kommer inte minst, alltså, kontanthantering kommer inte minst ifrågasättas av den här situationen. Och vi i Sverige har kommit väldigt långt med digitala betalningstjänster. Men det ser ju, ja, jämfört med andra länder så har vi kommit väldigt långt. Så att det finns en digitaliseringsresa på det området också. Helene Broman, kul att snacka med dig. Och du, tack för att du tog dig tid. Keep safe som man säger. Och ha en fantastisk helg. Detsamma. Tack så mycket. Ha det bra. Hej.